God morgon, mitt namn är Tove Roström. Jag är professor i kulturvård vid Uppsala universitet Campus Gotland. Jag har en bakgrund som energitekniker och byggnadsfysiker, men sen mer än 25 år tillbaka så jobbar jag med frågor som rör inneklimat, energieffektivisering och numera också klimatanpassning i kulturhistoriskt värdefulla byggnader och miljöer. Jag har en presentation idag, jag har en poster och jag har en workshop och ett och samma budskap. Vi behöver samarbeta inom det här området för att utveckla och förmedla kunskap. Vad menar jag då med kulturhistoriskt värdefulla miljöer? Tiden medger inte någon lång utläggning, utan det är helt enkelt miljöer där inneklimatet bestäms inte enbart av människans komfort som i det här rummet, utan med hänsyn till byggnaders och föremåls bevarande. Vad är inneklimat då? Ja, det är mycket, men det vi tittar på det är temperatur, relativ fuktighet, luftrörelser och luftkvalitet. Och det är två grundläggande frågor som vi jobbar med. Det första, vad är ett bra inneklimat? Och då måste vi utgå från människors behov. Vi har föremål och material som också har klimatkrav som kan vara väldigt varierande. Och en utmaning är ju att de sällan är förenliga helt och hållet. Och sist men inte minst så har vi begränsade resurser. Vi har inte hur mycket pengar som helst, utan vi måste göra det här på ett sätt som är ekonomiskt hållbart också. Den andra frågan är, när vi väl har bestämt oss vad vi tror var ett lämpligt klimat, hur uppnår vi det på ett hållbart sätt? Och det handlar ju om att vi ska ha lösningar som är resurssnåla, som är ekonomiskt gångbara och som är anpassade till de miljöer där de sätts in. I grund och botten så har vi ett begränsat antal verktyg, uppvärmning, ventilation, fuktstyrning och även passiv styrning eller kontroll där vi använder byggnaden som sådan för att moderera inneklimatet. Mycket forskning är redan gjort. Även om jag är forskare och alltid betonar behovet av forskning, så måste vi inse att utmaningen här är inte så mycket att ta fram ny kunskap som att förmedla det. De två herrarna som står här, Marion Mecklenburg och Jan Holmberg, får stå som symboler för all den forskning som är gjord inom det här området. Men vi kan se att det finns behov. Klimatkraven sätter vi för stora säkerhetsmarginaler. Om vi försöker vara för säkra så kostar det mycket pengar i form av utrustning och drift. Vi behöver styra klimatet på smartare sätt. Igen då, att vi uppnår klimatkraven med mindre resurser, lägre kostnader. Vi behöver ta fram lösningar som är anpassade för de miljöer där de ska placeras. Och sist men inte minst, klimatförändringarna ger oss nya utmaningar inom det här området. Jag nämnde förut behovet av att förmedla kunskap. Det finns ett gap mellan experter och forskare och de som behöver forskningen. Igår hade jag ett möte med fastighetsförvaltare inom kyrkan på Gotland. Kunskapsläget har förbättrats märkbart de senaste 10-15 åren. Men fortfarande är det så att de efterfrågar expertkunskap när de ska ändra eller förändra sina uppvärmningssystem. Så att här har vi en stor gemensam utmaning. Avslutningsvis då, så tror jag att vi behöver, inte tror jag menar bestämt, att vi behöver samarbeta inom det här området. Det jag ser är att den kunskap och de tekniska resurser som finns är fragmenterade. Och det gör att vi når inte alltid ut till våra avnämare. Vi behöver kunna tillgängliggöra den expertis som finns och den kompetens som finns. Och ett forum för samverkan skulle också kunna göra att vi sammanför potentiella samarbetspartners för gemensamma utvecklings- och praktikprojekt. Som ett exempel på vad som är genomförbart med väldigt små resurser så hade vi det här The Baltic Sea Region Network on Indoor Climate in Churches. Nischat, nördigt, men det överlevde med nästan inga pengar under en 10-årsperiod. Organisationen var en sändlista som gick runt. Och det här ledde då till ett väldigt värdefullt kunskapsutbyte och till ett antal europeiska projekt för forskning och utveckling.
I eftermiddag så kommer jag ha en workshop på det här temat. Jag ställer frågor. Behöver vi någon typ av samarbete inom det här området? Hur kan vi organisera det? Vem är aktörerna? Skulle vi inom ramen för Heritage Science Sverige kunna ha ett pilotprojekt inom det här området? Tack så mycket.